God morgon. Åh gud, jag har verkligen morgonröst. Välkomna till en ny vlogg. Jag tänker att vi ska starta den här dagen med någonting jag aldrig brukar göra. Eller ja, nu har jag börjat med det på senaste tiden, vilket jag inte tror är den bästa idén. Men jag ska göra en kaffe. Men den här gången ska jag testa TikTok-kaffet. Ni vet, den här fluffiga grejen. Jag hittade receptet på den här på min... systers, en typ närmsta, en av hennes närmsta vänner, Emily. Jag kan länka hennes Instagram i beskrivningen. Där hittade jag receptet på det här kaffet som jag ska testa. Vi går och gör lite TikTok-kaffe. Socker, snabbkaffe och vatten. Sen ska vi ha elvisp och mjölk. Här har vi en matsked. Och så har vi, ska vi se. Två matskedar socker. Två matskedar kaffe också och sen två matskedar varmt eller hett vatten. Frågan är om man inte bara kan ta varmt vatten ur kran. Det ser alltså ut så här just nu. Det är bara en sörja. Och den här ska man då vispa tills det blir fluffigt. Fram med den gamla rebelliska elvispen. Den borde vi köpa ny. Jävlar. Jag har en vispad liten smet. Wow! Så tar man lite mörk. Här har vi den. Den berömda TikTok-kaffen. Ska jag bara reviewa den här då? Då var det dags då. Jag antar att man ska blanda det här, vilket... Då förstår jag inte riktigt poängen med att vispa den överhuvudtaget eftersom att den ändå ska blandas. Naja. Vi gör som man ska. Nej, men det här förstår jag inte överhuvudtaget. Den är ju bara pyttelite mer, alltså, trögflytande än man vanlig kaffe. Det var jävligt gott. Men å andra sidan så kan ju det vara för att det, den enda skillnaden är ju att det är två matskedar socker i den här. Vilket man kanske inte vanligtvis har i sitt kaffe. Onödig kaffe, hörni. Väldigt onödig kaffe. Men god, så att det är helt klart kul att testa. Men jag tror inte att jag personligen hade ställt mig 10 minuter varje morgon för att vispa mitt kaffe, liksom. Hörni, ni. Först och främst så vet jag inte om ni ser att jag är lite brun. Jag är lite solkysst. Så jag tänkte faktiskt tipsa er om en produkt som jag använder. Det är för att jag har använt ett nytt... Eller ja, för mig är det nytt, jag har aldrig testat förut. Vita Liberata. Liberata. Mm. Det här är en self-tanning mist. Den brukar jag spraya i ansiktet. Sen har de även en vanlig brun utan sol med en vante till, liksom. Som jag har använt på kroppen. Så att jag ser ju superfräsch ut. Men jag tänkte langa på lite smink på mitt ansikte idag. Och min fråga till er är... Jag har ju fått tips av er att skaffa mig en CC eller BB cream eftersom jag inte tycker om foundation. Men ibland vill man ju ha lite smink i ansiktet. Så jag undrar om ni har några bra tips på en bra CC cream eller BB cream eller vad fasen skillnaden är. Jag vet inte ens. Så får ni jättegärna skriva det i kommentarsfältet heter det. Hörrni, det har blivit dags för oss att köra en liten mini, eller inte så mini, en vårhal helt enkelt. Det här är ett samarbete med JFR.se. Ni vet att jag har samarbetat med dem förut. Så ni har fortfarande koden EMILY20 som ger er 20% rabatt på allt, inklusive rean. Ni hittar alla länkar till kläderna samt alla storlekar som jag har i varje plagg i beskrivningen. Jag tycker att vi börjar med dessa brillor. Hur coola är inte de här? Det här kan vara det absolut snyggaste solbrillan jag äger. Jag är fullkomligt kär i dem. Det är lite kattögon. Det är brunt men med en relativt transparent ram. Sjukt snygg och prisvärd. Sen har vi ju här min lilla outfit. Vi kan börja med den här bodyn. Det är alltså en body. Den har lite tjockare tyg här i kuporna så att om du inte vill ha BH under så syns inte det. Om du inte vill att allt ska synas, helt enkelt. Super stretchigt material. Så att det här är inte så svårt att råka ta fel storlek på. Utan det här är väldigt, väldigt anpassningsbar body. Sen har vi ju mina kära jeans. De här har ni sett förut. Anledningen till att jag har på mig de här den här gången är för att jag
klickade nämligen hem de här i svart, men de var för små. Storlekarna var lite mindre verkar det som i den svarta modellen. Så att det skulle jag tänka på om jag var er, att kanske gå upp en storlek om ni väljer de svarta. Sen måste vi ju ta och snacka om att JFR har fått in så sjukt många snygga vårskor. Här har vi ett par vita jumpadojor med lite beige och svart kant ner till. Älskar dessutom att skosnörerna är svartvita. En annan sak som är väldigt vårigt för mig är t-shirts. T-shirts är verkligen vår och sommar för mig. Och just nu har JFR fått in supermånga snygga t-shirts. Här har vi en som det står Vitamin C på. Ljusrosa. Jag har valt att knyta upp den lite. Men det är en relativt kort t-shirt när den är oknuten. Men jo, nu när vi ändå är inne på t-shirts så har vi den här sjukt, sjukt snygga t-shirten. Jag älskar ju allt som har med stjärntecken att göra. Den är så himla basic egentligen. Men det kan aldrig gå fel med en bara helt plain t-shirt med någonting lite roligare på. Sen har vi en väldigt vårig och somrig topp här. Ett linne off shoulder, det är inbyggda ilägg, kupor. Den har två stycken lite ratched detaljer längst ner. Sjukt snyggt. Och så är den även låg i ryggen. Oj, oj, oj. Vilken vår sommardröm till klänning. En tight klänning. Men den har så himla fina detaljer här fram. Det är nämligen som en korsettdetalj som går så här under brösten. Pastellfärger har ju verkligen blivit populärt. Så att jag tänkte att det var dags för mig att hoppa på trenden och testa lite. Då var vi inne på min sista outfit. Flanelltrenden, hörni, den håller i sig. Så här har vi en sjukt snygg flanellskjorta. Super, super duper mjuk. I svartvit. Det här är en kjol och en topp. Alltså ett set. Som har såna här man kan dra ihop. Du kan dra ihop den så mycket eller så lite du vill. Samma sak med toppen. Du har alltså världens hetaste lilla set här, va? Set som matchar. Det är drömmen. För man slipper tänka. Man drar bara på sig det och det ser jäkligt bra ut. Så det här och den här skjortan. Sen har jag ju samma skor som innan och samma brillor. Här har vi ju en komplett, riktigt jäkla cool vår outfit. Så det här var allt jag hade att visa i den här halen. Ni får jättegärna skriva där nere vilken er favorit outfit är. Min är det här tror jag. Så att Emily 20 så får ni 20% rabatt på allt. Även ren. Så det är helt klart värt det. Kika in. Se om ni hittar någonting som passar er vår garderob helt enkelt. Emily 20 hörni. Får ni 20% rabatt på det här. Hej Swanty. Hej på dig min lilla älskling. Åh, vad söt du är. Ja, du är finaste jag vet. Här har vi Svante. Doggy är någon annanstans. Ni ska nu få se ett träningspass som jag gjorde nu på tomten med Alice och hennes familj. Det här är ett jättekul sätt att träna tillsammans nu när man inte borde kanske gå på ett gym. Jag gjorde ett cirkelfys, alltså gjorde jag 6 stycken stationer med olika övningar på varje. Och sen så gör man 3 varv utav cirkeln med en liten paus emellan. Jag valde alltså att köra 1 minut på varje station med 10-20 sekunders vila emellan för att gå till nästa station helt enkelt. Första övningen jag gjorde var benlyft. Alltså att du ligger ner på rygg och så lyfter du benen uppåt och så neråt utan att nudda marken. Och du spänner helt enkelt magen och bålen. Det här gör man då så många gånger man orkar under den här minuten. På station nummer 2 gjorde vi biceps curls. Vi tog den sortens vikt vi hade hemma. På station nummer 3 valde vi att välja mellan antingen vanliga knäböj helt enkelt. Eller så kan du göra den som jag gjorde. Det är när man ställer sig som en i hundposition eller vad man nu kallar det. Och så lyfter man alltså benet och spänner skinkan. 4:e stationen är helt klart en av de jobbigaste. Här körde vi utfallssteg. Man går bara i 1 minut helt enkelt och gör utfallssteg framåt. Sen har vi näst sista stationen. Där körde vi såna här swingers som jag kallar dem. Det är när du har en vikt som du sedan skjuter uppåt i luften med hjälp av höften. Viktigt här är att tänka på att vara rak i ryggen och att inte spänna armarna. De ska vara raka men det är inte armarna som ska jobba utan det är höft och ben och så vidare. Sen sista stationen så körde vi lite armlyft. Både åt sidan och åt framåt. Det du gör då är att hitta en vikt. Du kan använda böcker om du har det hemma. Och så kör man framåt med raka armar. Och åt sidorna med raka armar. Så övar man lite axlar och så lite sånt. Ha
har vi helt enkelt fått in ett helt kroppspass. När du har gjort ett varv på alla de här 6 övningarna så kör du en minuts paus där du kan dricka lite vatten och chilla lite. Sen så kör du alltså 2 varv till. Så totalt 3 varv. Orkar du så kan du ju självklart köra fler. Men vi körde 3 varv. Jag är hemma nu från Alice och ska käka lite middag med mamma. Jag tänkte visa er bara. Hej mamma. Jag har gjort egen pokeball. Så jag tänker att jag ska bara snabbt förklara hur jag gjorde. Och så länkar jag självklart recepten som jag har använt mig utav i... Gud, jag håller på att slå mig själv. I beskrivningen. Så vi håller nu på att koka lite ris. Vi tar långkornigt ris. Sen så vill vi ha som grönsaker till rödkål, lite bladsallad, rå broccoli och avokado ska vi ha. Man kan ju också lägga till om man vill ha mango eller ja, vad man nu kan tänka sig. Och här hörni, här har jag gjort min alldeles egna marinerade lax. Det här är ju alltså salmalax, ni vet sån här sashimi lax helt enkelt. Och jag har marinerat den med japansk soja, sesamfrön, sesamolja, salladslök, chili flakes. Ja, det var det. Det här är 500 gram lax och vi ska äta det här till lunch imorgon också. Sen toppar man ju den här jäkla pokeballen med chili mayo. Jag har gjort egen här. Det är bland annat sambaolek, äggula, senap, rapsolja. Ja, ni hittar receptet i beskrivningen. Och den gjorde jag bara i en sån här hushållsmixer. Vad fan heter det? Ja. Men det går att göra med en stavmixer eller för hand om du är en sån som orkar vispa. Vi börjar med lite ris. Sen lite rödkål. Salladsblad. Lite mango. Självklart en avokado. Godaste som finns ju. Sen går vi på med laxen. Och sen vår chili mayo. Här har vi vår färdiga pokeball. Oj vad det ser gott ut. Jag sitter i mitt rum och käkar för att I'm worth it. Nej men, ja, jag ser en bra serie och mamma ser på en annan. Så jag vill spendera min tid till min serie. Nu är det dags att testa. Jag ska försöka få med mig lite av riset i botten. Okej, är vi redo? Det här var så jävla gott. Så jävla. Det var så gott. Jag vet inte om ni har ätit en pokeball förut. Men jag har köpt pokeball på Hawaii Poke. Tror jag det heter. Och jag utgick ifrån deras original pokeball som de har. Fast jag gjorde den själv. För det är den jag tycker mest om. Oh, när jag flyttar hemifrån. Då är det här. Alltså min måltid en hel vecka. Jag lovar er. Det här var så jävla gott. Nej men snälla, om ni testar det här, kan ni skicka till DM på min Instagram eller någonting? Och så, oh my god, vad gott. Ja, nej, snälla, testa, ni som gillar sånt här. Är du vegetarian eller liknande så kan man ju även ta bort laxen och ha tofu istället. Och du kan fortfarande marinera tofu i sesamolja och soja och sånt där, om du vill. Men skriv till mig då snälla, för det här var så jävla gott. Tack för att ni kollade på den här videon. Ni får inte glömma bort att koden MBL20 ger 20% rabatt på allt. Även rean hörni. Så ja, vi ses i nästa video. Puss och kram.